YouTube-Sverige är fullt med talangfulla YouTubers. Underbara, talangfulla influencers som förtjänar semester. Men det finns en specialitet som svenska YouTubers har, och det är pranks. Det känns som att det var en våg 2012 till 2020 typ med pranks. Och det var verkligen hur underhållande som helst. Vi alla vet att de är fake. Vi behöver inte ens snacka om det. Det var fake. Ja, ja. Men jag tänkte att vi ska göra en liten återblick till den här underbara tiden. Så jag bad er skicka era bästa favoritpranks i svensk historia. Och nu ska vi kolla på dem. Glöm inte att prenumerera, följ och allting. Hej. Det första pranket är ett prank som många har skickat in till mig. Det var väldigt många som skickade in det här. Och det är ju såklart car gift prank av Daniel. Vi alla bara älskade det här car gift pranket av Daniel. Som ni ser här på bilden, Daniel i all ära, årets Snapchat 2017. Ja. Jag vet inte varför de har döpt om kanalen till Daniel, för han använder inte ens det. Han lägger inte ens ut någonting. Varför heter den Daniel? Vad säger den jävla Mr. Beast bild på Daniel där? Och han lägger ju för fan ut. Nej, men det här måste ju nog vara det mest legendary pranket. Om ni inte känner till det här. Om jag säger ett ord så kommer ni veta direkt. Höjrbejl. Och då vet ni direkt vad det är för prank. Jag måste be om ursäkt. Som ni ser så tar jag fram de här återigen. För att jag har inga andra hörlurar. Sponsra mig snälla. Nej, i alla fall. Ja, men vad fan, ska jag behöva ha en jävla kabel här som ett jävla koppel? Hej fröken insekt. Insekt? Vad är det nu? Vad är det nu? Vad är det nu? Vad är det nu? Kan du säga vad det är? Jag är en överraskning. Alltså, har ni tänkt på det? De var alltid så jävla med i alla pranks här. Ja, hej. Vad fan är det? Alltså, varför är det så mad i de här pranksen? Fin och gullig pojkvän. Jag har en present till dig. Jag har en present till dig. Ja, men jag får inte se någonting. Bra poäng. Jag skojar. Det är en snäll grej. Nej, han skojar inte, utan han var seriös med det där slaget. Du får ta av dig, och framför dig står en present från mig till dig för att jag är världens bästa pojkvän. Öppna då. Baby, vad står framför Vilken dig? Vilken jävla skruttbil också. Alltså, inte för att man ska vara otacksam, men om man fått en bil liksom. Alltså, den här bilen kan inte kosta mer än 5000 spänn. Alltså, helt ärligt. Bil. Baby, vad står framför dig? En bil. Eller tjejran? Lukta på den. Eller tjejran, bilen. Men fan, är det som sitter och smyger i bakgrunden där? Kolla. Varför springer du? Vad fan är du? Baby, får skala 1-10. 210. Vill du köra lite? Mm-hmm. Starta bilen då. Så den här dialekten är så krisig. Men jag vet ju vilka snacka skit den är. Vad gör du? Jag kommer från Skåne och jag åker till Bahamas. Alltså, den dialekten, det måste vara den roligaste. Men den här är en stark jävla tvåa. Kärleksmusik. Ja, men det är copyright, fuck you. Men alla borde ha en sån pojkvän som jag har. Borde de alla där? Borde ha det. Mm-hmm. Varför är jag så bra då? För att du gav mig en bil. Alltså, det enda jag sitter och gör här, det är liksom djup kommentar här. Jag sitter bara och kommenterar deras dialekt. Jag bara säger det de säger igen. Viss guldkänsla. Ska vi stanna så baby ska skriva på papperna för bilen? Och papperna. Har du inte gjort det? Alltså, så gör jag det igen direkt. Du skriver på så vill jag att du säger hur mycket du älskar mig. Jag älskar dig obeskrivet mycket. Jag kan inte ens säga hur mycket jag älskar dig. Okej, så får du den här. Vad ser man det? Läsa på. Kör klar. Redo att hyras. Är det en hyrbil? Nu kommer det. Det är en hyrbil. På riktigt. Fy fan vad taskigt. Är det på riktigt? Du trodde du hade fått en bil. Det är faktiskt sjukt. Alltså, fy fan vad taskigt. Alltså. Det är inte ens kul. Det där slår fan allting. Det där slår fan allt. Det där fan är fitt. Det slår fan allting på riktigt. Det är nog det mest legendary pranket i
Alltså inte bara i Sverige. Då kan inte börja gråta, då kommer tittarna hata mig. Baby, du kan inte jävlar, börja gråta. Det är fan det fittigaste du har gjort. Trodde du att du hade fått en baby, man? Va? Lite kul var det. Lite. Nej. Baby. Jag vet inte vad ska. Du kan inte sitta och gråta. De hatar mig om du gör det. Du vet hur jävla gärna jag vill ha en bil, okej? Ja. Du fick ju en bil, otacksamma jävel. Du fick en ny bil. Ja, det var en hyrbil. Men det var en bil. Oj, jag med dig. Ja, det kanske är då jag tar mest illa upp, vet du. Mm, precis. Jag ville jättegärna ha en bil och det vet du att jag vill ha. Det är din bil, baby. Jag skojade. Det är din bil. Det var den som var pranket. Alltså, jag skulle se hur ledsen du blev. Det är din bil. Ja, jag vet. Men det är din bil. Du har fått en bil. Jag menar inte att du ska bli glad om ni är med en bil. Jag skojar igen. Det är en hyrbil. Det är så jävla sinnessjukt prank. Vi vill börja starkt. Det måste vara ett av de starkaste insatserna i prank historien. Insatser, vad säger man? Starkaste, fan! Starkaste individer, starkaste instanserna. Starka, ja, fan, fuck det här alltså, jävla ginger. Och för helvete, bort med jävla ginger. Jag får 10 av 10. Vårt nästa prank. Den här videon såg jag för inte så länge sedan. Och det är så dåligt prank. Så jag kan redan nu ge den en 1 av 10. Men det är så dåligt prank. Det är då alltså Vlads ex och Vlad själv. Jag vet att jag sa i början så här, vi behöver inte ens snacka om att det är fake. Men alltså det här, de försöker inte ens göra det bra. Jag fryser, jag måste kissa. Jag fryser, jag måste kissa. Nej men sluta, jag men sluta. Ja, jo, tjena. Kommer låsa in honom i hans sovrum, ta alla hans kläder, täcke, öppna balkongen så det blir riktigt kallt där inne. Och där får han vara tills han har skrivit på mina villkor. Mina villkor, ge mig 5 komplimanger varje dag i 30 dagar. Ge mig totalt 30 timmars massage. Hur fan tänkte du att han ska ge dig 30 timmars massage om han är inlåst i ett rum? Kevin MacLeod musiken direkt. Okej, så basically, vi behöver liksom inte dra ut på det här. Utan att man märker ett piss. Han vaknar inte av det här. Han vaknar inte av det här. Han rör sig inte ur fläcken. Basically, resten av videon är bara såhär, ja, jag tänker inte skriva på det här avtalet. För det är så jävla svårt för mig att ge dig komplimanger till min älskade flickvän. Och laga mat till min flickvän som man älskar. Ja, fan vad svårt det här är. Så jag bestämmer mig för att inte skriva på. Jag ska ut genom fönstret. 3 sekunder på dig så hoppar jag. Du driver. Nej men du driver. Alltså, oh my god, du kommer ångra så. Nej men sluta. Skriva på avtalet. Varför är du så korkad? Åh jävlar, det här är verkligen epic alltså. Vlad. 1 meter dropp. Alltså, ah, nej, gör det inte Vlad. Nej. Hoppa inte från en halv meter. Nej, gör inte. Hoppa där efter dörren. Och så lägger de in så här epic music när han landar så här boom. Som att det är en jävla superhero. Jag kollar på han bara. Alltså jag doggar Vlad för mycket i mina videos. Alltså det är verkligen. Alltså nästa prank. Den har 4,2 miljoner views. Det är en svensk video alltså. Och det kommer från en kanal som heter börjar på R och slutar på And I'm Making Movies. Nej men det är Justin Bieber Grand Hotel Prank. Ni har säkert sett den här. Det är klart ni har sett den här, men det är nog ett av de mest legendary pranksen på YouTube-historien, alltså helt ärligt. Och det kanske är lite partiskt i och för sig för att man är svensk och liksom är med mer legendary svenska YouTubers, men ja. Det här var också by the way tiden när man kunde göra 3 minuter YouTube-videos och få miljontals views. Det går inte längre. Om du gör en 3 minuter video nu, algoritmen kommer döda dig. Alltså det kommer ta en kniv. Jag kan inte förklara för mycket för då blir jag gulmarkerad. Det är också ett problem vi har här i YouTube community. Men i alla fall, ni fattar. Han ser ändå ut lite som Justin där. Men det är så jävla. Jag fucking superstar. Så kom igen. Det är så jävla nice. Jag älskar det så här. Jag är fucking superstar. Han bara lever sin dröm här. Och så täcker de för och alla bara skriker. Det är så sjukt.
Och han har till och med häng som Justin där, kan han? Men det är inte slut där. Alltså det var folk som jagade limon här. Alltså kolla på det här. Vilken jävla klas. Så här. Här, alltså det här är ju alltså fan farligt ju. Alltså det är helt sjukt. Fatta liksom besvikelsen när det inte är Justin. Man har sprungit efter den i en kvart liksom. Till och med polisen är jättetaggade på att det är Justin. Kolla där. Han är bara så jävla stort fan av Justin alltså. Det här måste nog faktiskt få en 11 av 10 på prankskalan. Otroligt bra prank. Speciellt för att vara, vadå, 2005 eller någonting. Nej, 2013. Men alltså, sjukt jävla bra prank. Så ja, det känns som att jag är avslickad för mycket nu. Vi går vidare. Här är någon som har skickat ett prank. När jag var 6 och trodde pappa gav mig kolsyrat vatten, men det var Sprite. Hej, jag heter Konrad. Okej, det här. Kolla på de här tre grabbarna. Alltså, vilket gäng. Kissa på en hemlös. Socialt experiment. Alltså, vadå prank? Jag menar. Vad hade ni gjort om ni hade sett någon gå och pissa på en hemlös? Hade ni stannat och sagt till eller hade ni bara gått iväg? Alltså, kolla på Vlad. Vad är det för jävla 2010 ass haircut och fucking cap? Worst står det på den också. Ja, i alla fall ska de två kissa på mig idag. Vi får se vad som händer. Oh shit, de ska pissa på Konrad. Jävlar, vilken plot twist. Hur kan ni filma det? Varför moanar han när han gör det? Är det här för, vadå, alltså. Man ser ju flaskan för helvete, Daniel. Daniel! Daniel! Nej, men det är inte kul. Jag tycker det är skitsamma. Alltså, jag menar, han är hemlös. Jag är pissnödig. Flawless logic där, alltså. Shit. Vad skulle ni ha gjort? Jag menar. Vad skulle ni ha gjort? Ah, jag hade också gjort det. Tänk att du sa det. Ah, ja, bra argument faktiskt. Pissat där kanske. Ah, ja, men tycker olika. Ah. Varför är det typ kul? Vi tycker olika. Idiot. Fan. Sluta moana i mitt öra, Daniel. Vad händer? Men sluta! Alltså det är inte wanking prank. Det är piss. Så skönt är det inte att pissa. Men han gjorde det på riktigt nu. Han legit spottar på Konrad. Han sket i. Konrad signar bara upp för att så här spruta lite vatten på han. Men de spottar på han. Jag pissade på en hemlös. Pissa igen. Det hände faktiskt oss när vi spelade in en grej i skolan så här utanför våran skola. Och så gjorde vi så här fake slogs vi liksom. Och så var det någon som kom och gjorde exakt så här. Där var hemlös. Vadå? Ta lugn. Okej. Vad fan? Men vadå? Det är bara hemlös. Man kissar inte på en hemlös person. Varför inte? Varför? Vill du bli hemlös eller? Nej. Varför inte? Nu har ni väckt han. Ja. Crazy comment alltså. Nu har ni ju väckt han för fan. Man, jag var så nära. 3 sekunder. Tack för att ni reagerade. Så jävla grymma grabbar. Fan vad sjukt bra ni är. Nej, tack. På riktigt, så jävla bra gjort. Det är sjukt att vissa ändå bara gick förbi utan att göra något alls. Är det verkligen det här samhället som ni vill leva i? Gör skillnad. Sprid budskapet. Jag kanske är partisk. Bara för att Vlad är Vlad, men det känns som att de andra två är ändå så här. Ja, ah, men fan, det är fan ett sjukt. Men Vlad, I don't know alltså. För grejen är att jag gillar ju Daniel. Vi har ju träffades i 2 gånger i rad på Jack idag i Göteborg. Ingen roll. Och han är jävligt skön. Tycker om han som fan.
Konrad har faktiskt aldrig träffat, men Vlad, jag har ju träffat Vlad, men jag vet inte. Jag vill säga så här, han har fått ett väldigt mycket, alltså så här, to be fair till Vlad. Han har ett ganska dåligt rykte, men jag tycker inte han förtjänar så dåligt rykte, för han är faktiskt, alltså så här, det känns som att han har lika dåligt som Pontus. Och to be fair så är Pontus 500 gånger värre än vad Vlad är. Vlad är liksom bara en så här, ja men typ Jake Paul 2017 figur liksom. Han är inte så sjuk, han är bara lite konstig liksom. Så att ja, jag vill ändå få det sagt, för det känns som att alla doggar Vlad vad han än gör, men han är inte så, ja, alltså vad är det han har gjort egentligen? Alltså så här, han har inte gjort så sjuka grejer. Förutom att han, de här skeva grejerna, haramskalan, jag glömde av det där. Men ändå. Okej, okay. Vlad did nothing wrong. Nej. Quota inte mig på det där. Quota verkligen inte mig på det där. Nej. Jag prankade mig så här att jag kom ut som bög. Och när de gick på pranket stötte det ut mig. Jag spottade på mig varje dag. Men såklart är jag inte bög längre efter den dagen. Snälla hjälp. Jag är ledsen att jag skrattar åt det här. Det var ändå win för att du fick liksom exposa dina kompisar för att de var liksom extrema homofober. Men du förlorade alla dina vänner för att du prankade att du var gay. Det blir väldigt mycket Jocke och Jonna nu, för att de är ju verkligen pionjärerna inom svensk pranking. Men ja, vi ser, jag har aldrig sett det här GPS prank. Och välkomna. Det var väldigt många som sa den här. Och återigen denna gång tar jag hjälp av Sveriges bästa imitatör Gurra. En länk till hans kanal finns i beskrivningen här nere, för det förtjänar han efter det bra jobbet han gjorde. Och det han gjorde var att spela en GPS-navigator efter ett manus jag skickade honom. Så jag laddade ner filerna till mobilen, fyllde bilen med Bluetooth-högtalare och gömde mig i bagaget innan Jonna skulle till Söderköping på ett möte. Och under bilturen så spelade jag upp de här ljuden och fick Jonna att explodera verkligen. Även om Jonna fattade att det var jag som gjorde det, så spelade det ingen roll, för ja, hon var så pass arg. Och jag förstod det med att vi hatar GPS-signaler. Okej, det här är typ intressant. Det är viktigt. Fyll på spolarvätska. Jävla CP! Skjut dig! Du har inte glömt säkerhetsbältet, va? Som att GPSen, så här, Google Maps. Du har inte glömt säkerhetsbältet, va? Gick det bra att köra bil? Ja, jättebra. Gick det bra att köra bil? Nästa. Gör en höjdsväng. Hon har faktiskt äntligen en egen bil. Det blir ingen höjdbil. Det är fan dedication. Att han ligger bak i bagaget och riskerar sitt liv för det här pranket. Inte för att det kanske är så stor chans att de krockar. Men jo, men typ. Eftersom att de håller på så här. Men att han bara ligger där när hon kör. Jocke och Jonna, GPS prank. Det var inte lika kul. Det får 7 av 10. Här har du ett prank. Poop in the toilet prank. Det här är ju för fan, shit vad nice. Det är Anton för fan. Kör igång, yes. Alltså jag vill inte ens se det här. Vadå poop in the toilet prank? Det är väl där det ska vara. Eller varför har jag fel eller? Oh my god. Alltså jag vill inte ens se det här, mannen. Det här är bara dirty. Han är ju i toavattnet med handen och dinglar runt där. Fy fan. Anton, jag måste gå på toa. Ja, gör det. Ja, man bara säger det. Anton, jag måste gå på toa. Fuck you, Anton. Jag kommer inte kolla på det här jävla bajspranket. Det här pranket. Jag kommer inte kolla på det här. För det här får Kekke göra i någon video. Han har planerat att reagera på det här. Och jag tänker inte ens kolla på videon. Men ni ser vad som händer i thumbnailen. Det är alltså inte en lång kille där, utan det är ett kid där till vänster. Ser extremt sjukt ut. Så glöm inte att följa Kekkes kanal också. Och min såklart. Men följ Kekke på YouTube. Så får ni se när han lägger ut reactionen på den här videon. Om han gör det. Jag hoppas att han gör det verkligen. Nu i en lite del av videon här så kommer jag ha den här. För att min kamera är ikopplad till datorn nu nämligen, och det gick inte att filma. Så den kommer vara kameran kommer vara så här en liten stund. Men jag tror att det är lugnt, för ljudet är ändå bra. Sjukt också hur Jocke och Jonna raw-doggade thumbnails. Här är nästa prank, by the way. Men det är sjukt hur de raw-doggar thumbnails. Alltså så här, man ser inte ens vad det är. Det bara står eyebrows prank removal prank. Yo, yo bitches.
Det är verkligen tack vare er som jag kunnat göra det här pranket. Ni har kommenterat på Jokis bilder på Instagram att det ser konstigt ut när han har blont hår och mörka ögonbryn. Så jag fick honom till att färga. Ögonbryn. Men istället så bytte jag ut färgen mot hårborttagningsmedel. Och ja, det gick ju som det gick. Så nu var han väldigt, väldigt arg och faktiskt inte pratat med mig på väldigt länge nu. Det är så jävla sad för att Jocke och Jonas gamla lägenhet, den här, den ser exakt ut som min mormors gamla lägenhet. Så jag tänker alltid på min mormor, ja, när jag ser det här. Hon har ju gått bort då. Jag tänker alltid på det när jag ser den här lägenheten. För att den ser, det är exakt samma layout, bordet är exakt samma. Här stod min mormors så här andningshjälp typ, eller någon sån här inhalator-grej. Och här under där, de har ingen låda här, men där var det så här en leksakslåda. Och så var det liksom exakt så här bänk här och allting. Hon hade så här basilika i fönstret här åt höger här. Vad pratar jag om egentligen? Men jag hoppas att ni kommer gilla pranket i alla fall. Men snacka inte så jävla mycket skit. Jävla mongoliet jävel alltså. Wow! The M-word! Shit, Jocke. Jävlar alltså. Det är verkligen sjukt om man ser att det här är en annan tid på YouTube. Nej, klart. För det här är ett jävligt praktexempel på ett jävligt, det är ett praktexempel på att det spelar ingen roll om det är fake. För att de legit tog jag av ögonbrynen, det är inte fake. Så, det är så här, oavsett om de fejkade att ta av ögonbrynen inte, alltså så här, det är underhållning at the end of the day. Så att jag klandrar ingen som gjorde fake pranks back in the day. Även om jag gjorde det förr, då var jag jävligt så bara, åh det är fake, oh my god. Men det spelar inte så stor roll så länge det är underhållande. Speciellt när man går ut och fucking går all in som de gjorde här. Oh my god, han tar det ju ögonen typ. Ditt jävla CP! Vad är det för jävla ljud? Ditt... Va? Ditt... jävla demon. Ditt jävla CP! Du sa att det inte skulle försvinna något! Oh my god. Nej. Aj! Seriöst, jag sparkar i huvudet om du kommer in. Nej, jag märker att du sparkar. Det här är fan sjuka kommentarer. Det var mina favoritögonbryn! Hallå. Jävla citatmaskiner alltså. Hej, Bale. Det var mina favoritögonbryn. Ja, det här pranket får 9 av 10. Men så är det väl enkelt allt för den här videon. Om ni tyckte det var bra så får ni jättegärna lämna en stor fet like. Ni får jättegärna lämna en fet kommentar. Och ni får jättegärna följa mig på YouTube. Och på alla andra sociala medier som finns nere i beskrivningen. Jag har även en podcast, Goofys podcast. Instapodden finns. Men ha det så jävla gött så länge. Så ses vi i nästa video. Och hej då.